Hej och välkomna till Börslunch denna fantastiska torsdag. Idag börjar äntligen fotbolls-VM. Vi tänkte därför ägna dagens program åt just detta. Och vi har med oss två riktiga fotbollsexperter, förmodligen marknadens största fotbollsexperter. Johan Ståhl, Lannebo Fonder, Stefan Roos och Rigo Kapital. Välkomna. Är ni upphetsade inför det som stundar? Väldigt. Ser det på er. Absolut. Det kanske inte alla som är lika fotbollsintresserade som vi tre, men vi tänkte att för att betona vikten av det här så tänkte vi visa det här citatet från en tidigare påve, John Paul den andra. Bland oviktiga saker så är fotboll den klart mest viktiga. Det kan man väl skriva under på, eller hur? Absolut, det är så. Klokt. Kloka ord, mycket kloka ord. Det är därför vi sitter här. Ja, absolut. Vi tänkte att vi skulle börja titta på några grafer som visar hur det står sig för de nationer som deltar i årets upplaga. Och vi börjar med inflationen. Och där toppar Argentina, den mest offensiva. De har en hälsosam inflation på dryga 27%. Sen ligger Sverige någonstans i mitten. Intressant också att jag tror det är Saudiarabien som enligt den här statistiken har deflation. Och sen tittar vi på BNP-tillväxten och här har vi Senegal, en gammal tidigare svensk motståndare. De har väl mött dem tidigare om jag inte är helt ute och cyklar. Med över 7%, annars är stötta ner. Och vi har Saudiarabien då som ligger på negativ tillväxt. Och avslutningsvis kanske den viktigaste, vi ska titta på hur det går för de här börsindexerna. Och det här är alltså startdatum är... Visst är det så när kvalet till VM började, va? Absolut. Första september 2016. September 16. Vi kan notera att det här går bra för Saudiarabien. De flesta är på plus. Svagt för Sveriges blivande motståndare Mexiko som är ner lite grann. Kan man säga någonting om de här graferna? Är det någonting som ni tänker på? Man ska väl vara i mitten någonstans. Om man tittar på alla de här graferna, om man ska ha en chans att vinna VM, tror jag. Ja, man ska inte sticka ut för mycket helt enkelt. Nej. Jobba lite grann i dåliga, lite grann som Sverige ligger i mitten. Vi får se hur det går för Sverige. Vi ska titta på en annan graf som Stefan har tagit med sig. Det visar på vilken typ, hur det har gått för olika aktieslag under tidigare VM. Och det här har du gjort värdeaktier mot tillväxtaktier. Vad är slutsatsen? Ja, grafen är uppåtgående. Så under den här perioden, under 2000-talet, har ju värdeaktierna klarat sig väldigt bra. Men det är mer dramatiska rörelser än vad det ser ut som. De här nedgångarna är ju rätt stora om vi räknar procent. Så den sista, allra sista nedgången 2017-2018, den är faktiskt 50%. Så värdeaktierna har tappat 50% mot tillväxtaktier. Men det riktigt intressanta är ju hur går det här i samband med VM? Just det. Och nu försvann bilden, tror jag. Men vi ser att värdeaktierna tenderar att ta fart ungefär när VM startar. Varför det, tror ni? Ja, det har jag grubblat. Finns ingen klocka i en analysberäkning? Nej, men det är lite så där att det är fest, alla är glada och sen så i slutet på VM så börjar man känna en tomhet och det är lite samma med börsen. Ja. Jag tror det är lite att efter en fest på börsen så börjar alla fundera igen. Vad är det verkligen? Vad finns lönsamhet? Vad finns substans och så vidare? Så nyktrar allting till. Och då kommer värdeaktierna tillbaka. Det är min analys. Ja, håller med om det, Johan? Låter det rimligt? Ja, det låter absolut. Är det så ni jobbar på Lannebo också? Det tycker jag. Jag kanske inte försöker att korrelera det till fotbolls-VM, men... Prova det, den mixformen. Ja, jag ska göra det. Jag ska säga till Peter och Lotta. Ja, vi har kommit till dagens höjdpunkt. Det är dags för Johan och Stefan att ta ut sina älvor inför VM. Vi börjar givetvis med kanske den viktigaste positionen. Det är lagledarna i respektive lag. Och vi börjar med Stefan. Ett välbekant ansikte. Varför har du valt Stenbeck? Nej, när jag funderar på det här så... jag vill ha ett fräscht ledarskap och lite nytänkande. Och Christian Stenbeck har väl verkligen visat att hon klarar av det. Inte minst idag med MTG-affären också. MTG, det är ett rasande tempo. Mm. Samtidigt som hon hanterar det här liksom långsiktigheten, aktiva, seriösa ägandet, många bolag i portföljen. Jag tycker liksom, jag har fått förmånen att träffa henne flera gånger. Fantastisk person. Så att, jag känner mig jättetrygg med henne som kapten. Mm. Hon har ju rört runt mycket i sina bolag också. Så det har hänt otroligt mycket. Jätteaktiv och ändå med en strategisk agenda. Hon kan liksom rodda det här laget av stjärnor som vi sen kommer se på. Precis. Det krävs ju en coach här. Någon med team spirit. Och Johan, du har valt någon med erfarenhet. Ja. Sista mästerskapet för Latours vd. Ja, absolut. Där har vi Svensson. Jag har ju tagit Jan Svensson då. Och han står ju för kontinuitet och det händer inte så mycket, men de gör det otroligt bra. Ja. Och han var ju min förbundskapten för de som tittar på det här när vi gjorde det inför EM då. Så att jag låter Jan spela sitt sista mästerskap här. Intressant att se vad du väljer om
om EM om 2 år, vad väljer då, vem som blir efterträdaren. Det är som sagt, vi ska ta fotbollsduellen och vi börjar med en liten bild som vi hittade på när vi googlade på Stefan och Johan. Ska se om vi får upp den. Den ligger bakom oss där, titta, där är ni. Stefan, du fick representera Finland, ser det ut som. Ja, det är spännande. Det är kul. Ja, lagledaren är klara. Vi börjar med avbytarbänken. Spelarna som inte riktigt tog sig hela vägen till startelvan. Stefan, du har bara en avbytare. Ja. Lindab finns även med i Johans avbytarbänk. Det är en ganska ny vd. Chans att testa lite grann och få växa in i rollen som startspelare, är det så? Absolut. Ja. Det är en av mina scouter där. Vår ordförande Göran Espelund som har hittat honom. Ja, hittat honom. Och han kommer ju från de lägre divisionerna och har faktiskt jobbat under Jan Svensson på Nordlock som är ett otroligt lönsamt och fint bolag. Okay. Så att det här är ju dags för honom att kliva upp på de stora arenorna nu. Får se om man får göra några inhopp då. Vad annars? Du hade HiQ också, va? Ja, och Trelleborg. Och Trelleborg är faktiskt inte Peter Nilsson utan då är det börsens bästa IR, Kristoffer Sjögren, som får stå på linjen där. Och jag tror han betyder några kronor på Trelleborgs kurs genom sättet som de kommunicerar på. Och det är, man vill ju ha en avbytare som skapar bra stämning i laget, även fast man inte själv får vara stjärnan. Absolut. Då har du bänkat honom. Han var med i startelvan sist. Ja, inte Kristoffer. Nej, då var det Peter Nilsson. Ja, hur gör vi med målvakterna då? Vi har ett intressant tema får man nästan säga. Ni har båda valt fastighetsbolag. Vi har Castellum och Saxborn och så har vi Catena, logistikjättarna. Ja. Lite olika vinklar men ändå fastighet. Varför blir fastigheter? Varför är det bra att ha det i mål? Jag tänkte att det ska vara tryggt, det ska vara säkert. Dessutom Catena då, som är inriktade mot logistik, väldigt väl positionerat inom sin bransch. Mm. Det vill man ha med en målvakt i en portfölj. Ja, precis. Och Johan, hur resonerar du kring Saxborn? Castellum har ju höjt sin utdelning varje år sedan de blev börsnoterade. Så att, och de är stora på logistik också. Även fast jag tror skulle säga att de är Sveriges största logistikbolag. Även fast de har andra fastigheter också. Det är väl en 20% av portföljen. Och Saxborn måste vara en av de mest rutinerade man kan ha i målet i den här sektorn. Det är helt enkelt safe. Och säger, safe. Stabilt. Men kan fortfarande överraska liksom positivt och ta det där extra steget. Ja, intressant. Vi går över till försvaret. Och här är lite roligt för Stefan. Du har valt en trebackslinje mot Johans mer traditionella fyrbackslinje. Enea känns som en offensivt... Ja, men jag tycker de har mycket defensiva kvaliteter. De har ju många gamla kunder, gamla långa kontrakt som genererar mycket cashflow hela tiden. Så de har halva bolaget är gammal business som bara tickar på en prenumerationsmodell. Och sen har de en ny satsning mot IT-säkerhet och den är lite mer offensiv. Så det kan man säga att det är en snabb back som kan fylla på. Och Johan, måste ju prata om Husqvarna på kanten. Nej, men jag har ju tagit Kai Wern där. Han är en otroligt bra vd. Och min förhoppning är ju att han ska springa som en dopad robotgräsklippare upp och ner där. Så att det blir som när Cafu sprang i sin storhetstid. Precis. Upp och ner där. Så att det till och med blir en randig gräsmattan där han får fram. Och så har ni båda, eller ni har inte båda, JM i ditt lag, NCC i ditt lag, inom liknande branscher. Hur tänker ni där? JM är ju en stabil spelare, fast det är tufft just nu. Jag har ju tänkt att det här laget ska inte bara hålla över VM, utan det ska hålla längre. Ja. Så att, och då är JM jätteintressant just nu. JM har ju haft tufft på börsen sista tiden. Kanske. Det är jättetufft och hela branschen har ju skakat. Men JM har ju faktiskt, de är egentligen inte så, de är inte så exponerade som marknaden tror, tycker jag. De är inte det här lyxsegmentet. De är mer mid-market, deras bostadsrätter. Och Sverige, de har resten av, det är inte bara Stockholm, 50% i övriga Sverige som är också stabilare. Sen har du byggrätt portföljen som försvarar hela börskursen. Så att jag tycker det här är en vinnare faktiskt relativt sina konkurrenter. Och NCC, Thomas Karlsson, ny vd. Han har varit med i laget tidigare, i NCC-laget, tillbaka. Absolut. Han gjorde det jättebra på Sweco. NCC har haft ett problem och haft svårt att hålla tätt. Och nu hoppas jag att verkligen att Thomas kan kliva in här och täta igen försvaret tillsammans med Henrik Sjölund. Tillsammans med Henrik Sjölund, precis. Ja, Holmen kom med där också. Bra. Och sen var det kul att du fick med en norrman i försvaret också som fick åka lite glasskjuts in i VM. Exakt. Vi tar in en norrman på andra backpositionen där. Och det är Grieg. Grieg Seafood som har pratat mycket om tidigare. Det är ett fantastiskt litet laxbolag som var misskött för 3-4 år sedan. Sen kom den här Kvame in som vd och har städat upp, dragit ner kostnaderna, ökat produktionen. Så laxstoryn håller och han får en förnyat förtroende i laget. Det är kul också att Norge får vara med på ett hörn i VM ändå.
Då har vi mittfälten då, och Johan som sagt har fyra mittfältare, Stefan lite mer offensivt med hela fem. Och vi har Kliro, det har ju du varit här och pratat om tidigare, gått fantastiskt starkt under den sista tiden, va? Alimak tror jag ni båda är grannar i fonderna, stämmer det? Du också Alimak? Det stämmer, ja. Absolut. Ja. Och hur tänker ni kring, hur tänker du kring Alimak? Nej, men jag tycker det är ett jättespännande bolag och en väldigt tung ledning och styrelse i bolaget. Så att, de har inte riktigt hittat sin plats ännu på börsen, känns det som. Folk är lite tveksamma och har svårt att räkna på dem efter de här stora förvärven de gjorde. Och man har kanske inte riktigt sett att det här är inte jättecykliskt, utan det är ett ganska, kundstocken är rätt mixad mellan olika branscher. Det är väldigt mycket serviceintäkter. Så jag tror att bilden av Alimak är lite förvirrad. Men det kommer klarna, ge dem lite tid. Han ska få mer speltid helt enkelt. Ja. Då kommer det visa sig att det här är ett kvalitetsbolag. Det är ett litet mini-Atlas eller mini-Sandvik i vårt småbolagssegment, tror jag. Sen är det en intressant mittfältsuppläggning du har, Johan. Det är Nibe, Gert-Erik, den självklara mittfältsgeneralen. Och så är det unga, hungriga Paradox som får med också lite kreativitet. Absolut. Och det är ju min andra scout, Hjalmar Ek, där, min kollega, som har tagit ut Paradox. Och jag har ju, när jag har tagit ut mitt lag så har jag tittat på hur aktierna, våra innehav, har gått sen, också sen VM-kvalet började. Då är ju Paradox, tror jag, upp 240%. Så att de måste ju vara med här. Men sen har jag också tagit in Tomra. Ja. Och det är ju mer en defensiv mittfältare, och de är ju vana att samla in bollar, suga in saker i pantburkar, ja, och sortera saker och sortera ut de här bollarna till en tia helt enkelt. Ja, till yttermittfältarna här som får springa på. Och sen får han väl Erik mer en defensiv mittfältare som ser, eller han är komplett. Han är överallt. Ja. Om jag får skjuta in en liten fråga. Du har väckt in värderingen på Paradox och Tomra och några av de här, eller? Nej, värderingen är ju absolut jättehög. Men det beror ju på att kurserna har gått som de har gått. Och det har ju varit otroligt bra bidrag här under året. Ja, visst. Hur tänker du kring Sobi som är med? För det kan ju vara både defensivt men även offensivt. Ja, det är så jag har valt lite mittfältarna. Att de ska vara allround. I grunden stabila, bra balansräkningar, bra lönsamhet. Men ska kunna överraska offensivt. Och det kan Sobi göra. De tittar ju aktivt efter förvärv. Och de satsar rätt mycket pengar på den egna forskningsdelen också, så att det finns absolut offensiva kvaliteter i det laget, absolut. Ja, då är frågan vilka som ska göra mål, och vi tittar på det, och Johan, du har två riktiga börsfavoriter längst fram. Ja, vi har Nolato och vi har BRF, har ju gått fantastiskt bra båda två. Värderingen har kommit upp, men hur ser man, är det liksom säkra målskyttar? Hittills har det varit. Det är under kvalet, absolut. Ja. Så jag hoppas att de kan leverera över VM också. Ja. Men absolut, värderingen har kommit upp och vi flaggade ner i BRF för inte så länge sedan. Bertland också. Bertland sålde också lite egna aktier. Och sen Nolato, Christer Wahlqvist, han fyller år idag. Grattis, Christer. Grattis, Christer. På födelsedagen. Men det har ju varit en success story där. Och det är ett otroligt välskött bolag, och sen har de ju hittat den här nischen med e-cigaretter då, som gjort att omsättning och vinst har exploderat den senaste tiden. Och bara det att de har huvudkontoret i Torekov är ju fantastiskt. Ja. Inte långt från där landslaget hade sin sista tränings. Bra, och sen har vi Stefan, du har Cherry och Invisio. Ja. Två offensiva, riktigt offensiva pjäser får man väl ändå säga. Ja, absolut. Du går all in och Cherry är ju, de är ju på egentligen alla delar i spelindustrin. Ja. Affiliates, utveckling av spel, kasinon och så vidare. Och de verkar ha en otrolig bollkänsla för att hitta rätt här. Lite problem på ledningssidan nyligen, så vdn fick sluta. Men laget Cherry är liksom superstarkt. Så att, ja, vi ska se om Gert-Erik kan fånga upp dem här, för det är två vassa anfallare där framme. I Cherry är det Mårten Klein som är största ägare, och det är egentligen han som ligger bakom hela strategin i Cherry. Han är kvar och en garant för framtiden. Intressant. Ja, då ska vi titta hur det ser ut då. Kan vi få upp den här bilden igen med alla lag? Och jag vill egentligen fråga 3-5-2, 4-4-2 hos Johan. Hur har ni tänkt kring varför ni har de laguppställningarna? Varför den formationen, Stefan? 3-5-2. Ja, nej, men jag allmänt sett, om vi ska vara lite seriösa, börsutvecklingen som den har varit nu under många år, och börsvärderingen och de hot som tornar upp, så jag har tänkt, jag vill ha ett starkt mittfält.
Det är inte läge att vara jättenegativ, men det är absolut inte läge heller att vara superoffensiv. Nej. Så tre anfallare var utslutet? Ja, jag vill inte ha det. Jag hade ju faktiskt fyra anfallare för två år sedan i EM. Men jag har gått ner på två. Och vill ha ett starkt mittfält som kan hantera olika miljöer, både offensiva och defensiva. Så har jag tänkt. Och du kör ett mer traditionellt 4-4-2? Ja, det gör jag. Och, nej, men det gäller ju att ha en stark backlinje. Jag håller med. Jag är ganska traditionell när jag förvaltar och ändrar inte så mycket på laguppställningen. Det har ju inte Jan heller gjort genom åren. Så att, jag håller fast med det. Men jag tror att man ska fokusera på en stark defensiv nu i aktiemarknaden. Ja. Lite mer försiktighet, ja, kanske. Absolut. Ja. Innan vi avslutar det här fantastiska programmet ska vi sluta med det som är viktigast, nämligen hur kommer det gå i VM och hur kommer det gå för Sverige. Finwire, våra kompisar där borta, har gjort en undersökning bland deras följare om hur det går. Man har kommit fram till att Sverige möter Brasilien i åttondelsfinal. Och sen tror jag de flesta tror att Brasilien verkar som att det är konsensus. Och Sverige får stoppa det. Vad säger ni? Vad tror ni? Hur går det? Jag gissar idag att Frankrike vinner. Du tror Frankrike? Ja. Och det var ju mitt tips också. Okay. Jaha, men hur går det för Sverige då? Jag tror inte att Sverige går vidare, tyvärr. Du går inte vidare från gruppen? Nej. Vad säger du då, Stefan? Jag har nog trott att de kommer in som tvåa där. Men stopp mot Brasilien såklart. Är det anfallet som är... De borde ha lyssnat mer på er när det gäller anfallet. Eller? Är det det som är svagheten? Det är profil, alltså anfallet och några som måste kliva fram. Och jag vet inte riktigt vilka som kommer göra det i Sverige. Jag hoppas på Forsberg att han De hade behövt en Henok Goitom där fram, eller hur? Ja, eller Gyloan Hamad. Ja, vi får se. Ja, det... eller Alexander Isak. Ja, det hade varit någonting. Ja, vi får se hur det går. Jättespännande att ha er här. Vi, klockan 17 började idag, va? Ryssland, Saudiarabien, om inte jag minns helt fel. Eller 18. Ja. Eller 18, vi ser. Hoppas ni har tyckt att det här varit ett trevligt inslag i Börslunch. Och hoppas ni njuter av de här VM-månaderna som kommer. Vi är tillbaka imorgon igen. Då kommer Martin Nilsson från Catella och Anders Rudolfsson från DNB. Och då börjar vi också med årets sommarportfölj som vi kör hela vägen fram till säsongsavslutningen den 21 juni. Ha en fantastisk eftermiddag.